kanaler på YouTubes. Nu har den här grundradion kommit och det här är nog det här är faktiskt i listan. Det här är en av de mest äckligaste typ. Vem ägde den här förut? Det är typ smuts överallt. Jag behövde dammsuga hela insidan för det var typ något äckligt, typ jättestora dammklumpar. Det är som att någonting, någon djur har bott här inne. Det var väldigt äckligt, det var typ överallt här. Det där vet vi inte vad det är. Den här saken. Jag vet inte vad det här är. Det kan vara något typ. Jag vet inte vad det är. Vad är det här? Ja, det är något. Här står det någonting typ. Vad är det här? Det där kanske var det så en adress. Den som köpte den här. Förut. Jag vet inte fast. Det är en jättestor woofer. Och sen är det midbasar. Och sen det är en tweeter där. Det är några tuber. Jag har sett en video när någon fixade en sån här på YouTube. Han heter Shango 066 tror jag. Och han fixade en sån här, exakt en sån här radio. Det här är en grundig typ 3035. Så den här är gjord 1956 tror jag det var. Och det är faktiskt jättebra ljud i såna här rör. Fast den här fungerar inte. Jag får samla upp pengar så att tv-säljaren kan fixa den här. Fast det är typ, om man tittar här kan man se typ rost och äckel. Här är lite kvar som jag inte kunde få bort. Det är bara typ disgusting den här. Jag till och med, vad jag behövde göra är här under finns det ju typ galler som bakpanelen över alla capacitors. Jag behövde dammsuga där inne för det var typ, det här var så äcklig. Jag vet inte vem som har ägt den här förut. De borde typ haft den någonstans i garage eller någonting. Och sitta här med typ jättemycket damm. Den här de här vet jag har jättebra ljud för titta här, det här är typ en enorm och sen de här är lite mindre. Här är sidorna ifall ni undrar. Och det här är samma typ cheese grader galler som på den där grejen där borta och som på den där Concerton som också är en av de äckligaste radioapparaterna jag har. Eller det var det innan jag gjorde rent den. För det är bara några som det är typ, det ser ut som de har varit i en sjö eller någonting. De är helt äckliga, jättesmutsiga. Den här har nog sett uppe på någons vind jättelänge. Och sen hittade de den och lägger ut den på Tradera. Och här kan ni se en 3D-klang eller hur man säger det. Här är lite, ja faktiskt det här är jätteäckligt. Vad är det där? Det ser ut som någon spillig cola på den här. Ja. Och sen typ, jag vet inte hur det här damagerar. Ni kan se runt om där hur äckligt det är. Och här är typ, den här knappen är lite ner så det betyder att de använder det här FM. Jättemycket. Fast den här har inte typ, de här knapparna är lite konstiga, de klickar inte riktigt. Fast det här är någon unge som har kommit till den för det är typ färger. Eller så är det där corrosion. Det är typ så konstigt. Jag vet inte hur den här är så äcklig. Fast jag ska försöka
fixar den, gör rent den mycket. Speciellt gör rent den. TV-säljaren kommer jag fråga om han kan fixa den. För så måste jag första 500 kronor. Och faktiskt, om ni undrar varför det inte har varit så många videos om radioapparater, det är för faktiskt ingen har, de har typ jag har inte säljer så många grejer än. Jag tror att typ nu tror jag den här, det är typ, det är jätteäckligt. Jag tror det är damm som åker in i min mun. Jätteäckligt. Jag måste göra rent den här typ nu. Jag har knappt att andas här inne. De som ägt den här förut, det var, gjorde de här. Jag vet inte riktigt vart det finns servetter. Alltså jag måste göra rent den här lite mer. För den är bara så mycket smuts och sånt. Så det kommer vara allt för den här videon här idag.